I en rätvinklig triangel så är kateterna 42,9 och 70,0 cm långa. Rita en figur och beräkna triangelns minsta vinkel. Så då ritar jag en triangel här. Den här behöver vi naturligtvis inte vara skalenlig. Sådär någonting kanske. Och så sen ska jag sudda bort den där delen. Så, Sätter här vinkeln. Och här har vi då 90 grader. Så! Okay. och Den här måste vara den minsta vinkeln som jag har ritat eftersom den blir mycket större. Och Hur kan man veta vilken vinkel som är minst? Jo, det är så att den minsta vinkeln här alltid är motstående den kortare sidan. Så om den här sidan är 42,9 cm här. Då är den här då 70,0 cm. Och Den sidan är då längre än den sidan. Alltså är den här vinkeln större än vad den vinkeln är. Så Jag skriver vinkeln v här. Sen kan jag använda mig av Tangens som säger det att Tangens för vinkeln v är detsamma som den motstående kateten till vinkeln, alltså 42,9. Delat med närliggande katet 70,0. Och Sen tar jag tanninvers på det här eller som vi nu brukar räkna med arktangens. Då får jag att v. Arktangens. Så där och så skriver jag parentes. 72, eh, 42, vi ska se, jag ska göra ando här. 42,9 delat med 70,0. Så där. Och så räknar jag det här på miniräknaren och vinkeln blir då och då skriver jag tandinvers och sedan parentes 42,9 genom 70. och Då får jag det till 31,5 grader. Så svarvinkeln är 31,5 grader. Oj, nu blev det ett procenttecken. där. 31,5 grader. Så